昔の夏戦争ね。で、そしたら、カラマツ。で、ラールとドゥンゲン。ラールとドゥンゲン。で、マッケル、ルシェス、ビデルオさん。そう、絵で。え、奥様。ネスタ、向こう横丁。テングラン、キャティ。で、ファン、ビーサー。ディーテンネ、イナリー、アソ、レイブ、ギューデンス。Sen är det tre sånger om anime. Och det första anime-sång, Sekai no yakusoku, världens röste, det rörande slottet på Haul. Fjärde sång, Kimi och nosete, det är himlens slottet Rapita. Det sista heter Sanpo, promenad från grannen Totoro. Nu börjar vi. Thank you.
Thank you.
Då, mina damer och herrar, Yurika Dalnäs. Det är bättre för mig när jag berättade tillsammans med modellen. Då ska jag starta genast min Kimono Show med ytterplagg för 2012. Första ytterplagg det är för regnkappa kan man säga. Man måste skydda sin kimono mot regn, damm, vägdamm. Så man ska ta av sig. Hon har kimono, vardagskimono med vita, röda bälte. Det var fri färg på kimono. Kimono som står mitt framför mig, det är också vardagskimono. Kimono med små mönster som heter små mönstrade kimono. För vardagsbruk, hon har kjol. När det blåser kallt, då är det väldigt kallt om nacken. Man måste skydda lite. Mot snö, regn, vind. Och nästa kimono är festkimono. Förenklade festkimono för vår- och sommarbruk. Hon valde lila. Det här är kort kimonoplagg. Det här är vår standardiserade form av kort kimonoplagg. Det är de två väldigt vanliga. Nästa. Det här var det från början, det är bara män som använde den här modellen. Idag är det mest kvinnor som använder kimono ytterplagg. Man kan ha det väldigt långt, kort. Det beror på hur man har smak för det. Kayoko har två delade kimono med kjol. Det blåser lite idag. Så kjolen passar bra. Det skyddar. Som ni ser, det är japanskor som klär sig i kimono. Ni kan se kontrast mot del 2, det med unga flickor som modeller. Om ni vill ha kimono på riktigt, då ska ni härma de här japanskor. Små monstrade blå kimono. Väldigt fin kimono av siden, 100% siden. Kroppen ska vara rak, jämntjock som stock. Man behöver inte vara kurvig i kimono. Det här är fest kimono, 100% siden. Hon kan gå med det här kimono. Det är inte ceremoniella kimono, men hon kan gå vilken fin fest som helst.
väldigt i ton. Den här enfärgade kimono har familjevapen i ryggen, som ni ser, en liten vit märke i ryggen. Hon valde siden ytterplagg som passade till den här festkimono. När man blir lite äldre, då ska man betona på elegansen. Nästa kimono. Små mönstrade kimono i sidan. Hon valde vinter kimono-kappa. Det var väldigt populärt på 1500-talet, som kallas på japanska hette vechin. Det är sammet. Så hon valde kontrastfärg, svart, betonad kimono med orangea oljebälte. Hon går väldigt elegant på grund av att hon kan inte gå fort. Det är väldigt smalt vid fållet, så hon kan inte springa så fort. Det är tur för det, att man ska vara elegant. Här också, väldigt, väldigt elegant, personligt och smakfullt. Hon har kimono-kappa som heter Michiyuki. Du kan ta av dig Michiyuki och visa din vacker kimono. Hon valde väldigt elegant, dyr kimono-bälte. Fin kontrast. Det här är festkimono, absolut fin festkimono. Så hon kan gå Nobelfestmiddag med det här kimono. Ja. Nu börjar vi del två med unga modeller. Det är lite variation. Man kan ha kimono med olika smak och fantasi. Som sagt, jorvade ytterplagg som ett tema. Så alla modeller har något ovanpå kimono. Röd kimono med röd kimono-kappa. Det här är vår sommargrupp som är genomskinliga. Mari har blå ytterplagg. Det är Haori-modell. Hantel-modell. Tack. Det blåser mycket, så de har garderat ordentligt under, som tur är. Sarin har blåtonade kimono-kappa. Naomi har lila. Kimono-kappa fungerar som kofta och jacka, fast den har kimono-form. Och sista är det blå. Från Kyoto, kejsarhästar Kyoto, de tillverkar kimono-mönster på det viset. Hon
har guld bälte till blå kimono. Blå tonade hela, det hela. Och mitten är orangea tonade väst. Sorgfjärden som mönster på kimono. Och sist var det vilket den här speciella kimono jackan heter Kamba. Hon bär hennes de som anställer folk, de tillverkar kimono jacka för familjevapen i ryggen eller på bröst och sedan delar ut till sina anställda kanske två gånger om året. Så de bär chefens familjevapen i ryggen. Tack! Kimono kappa hade varit väldigt långa också. Kallades fladdermus, kimono jacka en gång i tiden. Armarna var nästan längre än själva kimono. Men det här var inte så långt, men det långa är de. Jättefin. Här var kimono bäst med lång. Jättefina dojor har hon här på sig. Jättebra. Hon kan gå, hon behöver inte frysa. Ja, det här är grön kimono med grön väst. Väst utan armar. Första två väst utan armar. Vänster rosa tudelade kimono med blå hanteln. Mitten heter sodenashi baori på japanska. Det blå tona är lila tonade det hela. Mönster är väldigt känd mönstret från nåteater. Ja. Grön kimono med grön kimono jacka, kappa, grön tonade. Det här är för sommarbruk. Tyget av lätt gasvävnade. Mitten är grön kimono väst utan armar. Det är sommarbruk. Emma har starka färg på svart kimono. Nästa kimono. De är riktiga kimono kan man säga. Sida enligt lag. Det heter bungobushi, på japanska heter det bungobushi stil. Det kom 1700-talet. Kimono jacka och kimono i en och samma tyg. Ken har svart kimono och kimono jacka. Det är lite kort, men när det gäller killar, det gör inget lite kort. Ibland är man ärver kimono från farfar och far. Då är det kan vara lite kort.
kimono, kvinnor, kimono, man kan reglera din midja till längden. Hon har röd oljebälte under. Titta, han är jättegentleman, så han hjälper till. Jättesöta. Så, oj då! De träffade idag förresten i omklädningsrum. Ja, nästa är kimonokappa i sommarbruk. Det ska vara genomskinligt, det ska vara lätt. Sabrina har blå eller turkos kimono, fräsch kimono för sommar. Olivia har röd. Det här är kimonojacka för sommarbruk. Och sist var det också kimonojacka för sommar. Kombinerade med grön kimono. Ja, så ni kan titta på det ser ut inuti er under kimonojackan. Sabrinas festkimono. Saras grön kimono. De har kortärmade kimono, men de är ogifta. Ogifta kvinnor kan ha kimonor både långärmade eller kortärmade. Ja. Fest kimono. Hon har långärmade fest kimono. Det symboliserar hon är absolut ogift. Och tidigare var småbarn som använde långärmade kimono. Men numera vuxna, ogifta kvinnor kan använda långärmade kimono. Två blanka, de är återläng, fast det är sommartid. Röda kimono är vardagskimono med regnkappa. Ja, mitten. Långärmade festkimono i sidan. Sist har mörk kimono med vinter regnkappa över med stark färg som bälte. Ja, tack så mycket! Så ni kan se alla kimono samma gång på scenen. Om ni har kameror också, passa på. Nej, stanna här. Thank you.
lovade tema ytterplagg. Nästa år kommer jag tillbaka med annat tema, så ni är jättevälkomna. Tack så mycket att ni är här och tittade på våra Kimono Show. Vi ses nästa år igen.